Välkommen till vår kustlunch. Våra skånska samtal som Sydsvenskan och Helsingborgs Dagblad för här den här veckan. Och varför gör vi det? Jo, vi tänker så här att vår framtid, krassak tidningarnas, men lite mer brett bemärkelse, alla svår. Den handlar ju om att den här kuststräckningen utnyttjar sin potential. Att vi bygger framtid och att vi gör det tillsammans. Och övningen den här veckan är lite att försöka leta upp de här. Vem är det som ska göra vad och varför är vi så himla dåliga på att samarbeta idag? En del kommuner klarar av det, många klarar inte riktigt av det. Och vi ska försöka få det att bli lite bättre. Till den här övningen hör alltså en gäst. Det hör också en debattartikel. Det hör en penna. Den är här. Och den debattartikeln finns i tidningen varje morgon på aktuella frågor. Idag har forskarna som heter Karina Sjöholm och Erika Andersson Cederholm från Campus Helsingborg skrivit om ämnet som är upplevelseindustrin eller kreativa näringar eller kulturella och kreativa näringar eller destinationsutveckling. Det är lite så här brett och lite luddigt, buzzwords. Och det handlar ju förstås om det att när ekonomin är utmanad och industrier lägger ner, gamla industrier lägger ner, så behöver vi någonting nytt istället. Kort sagt, vad är det vi ska leva av på vår kust, i vårt land, i vår värld framöver? Och det de skriver är att man tror på att entreprenören ska möta konstnären här och helst i samma person. Och det lyckas vi då göra här. Är skåningar roligast i världen? Absolut. Bra. Han skulle svara ja eller nej. Men kan inte ta regi. Det är Johan Wester. En av de roligaste i Skåne. Ni känner honom från Hipp Hipp, Köp Mjölk, Skriv Bok, Intresseklubben och sånt. Och en av grundarna till Humorfestivalen i Lund. Dessutom så är du entreprenör. Du har startat Anagramproduktion tillsammans med Anders Jansson. Och är ledamot, och det är här jag tänkte börja, i Event in Skåne. Och det här visionen. Skåne ska bli en av Nordeuropas ledande eventregioner. Hur i herrans namn ska ni göra det här? Det tror jag går alldeles utmärkt om man just, som du säger, samarbetar. Har jag precis varit på ett möte, så att jag är lite ny. Men detta är då man vet bäst, sen så blir detaljerna liksom. Nej, men jag känner ju mig både hemma i regionen och i ämnet, så jag känner att jag vill ju bidra med så mycket jag kan. Men jag tror ju absolut att Skåne har ju många fördelar som vi verkligen kan ta vara på olika sätt. Men det gäller just att vi gör det tillsammans. Men just det här Event in Skåne, vad är det? Sitter ni alla och är roliga? Ja, bra. Det är det går ut på. Nej, men det är ju en del av Business Region Skåne som ju finns i olika delar. Det kan vara Tourism i Skåne, Invest in Skåne, Film i Skåne. Olika små delar i organisationer som ska hjälpa till att hitta fler anledningar att ha med Skåne att göra. Att besöka Skåne, att uppleva Skåne, att ta del av Skåne. Så att det är ju någon form, förhoppningsvis, jag är precis lite ny i det, men jag hoppas ju att det finns mycket utrymme för både praktiska övningar och projekt, men också utifrån det strategiska, att tänka långsiktigt, att försöka ta en position som kanske ingen annan tar. För jag upplever att många inom event och möten springer på väldigt mycket samma bollar. Man beter sig väldigt snarlikt oavsett var man tittar, så jag tror det finns möjligheter att det görs ett jättebra jobb på många håll, men jag tror det går att göra bra mycket mer. Men hjälp mig att ringa in det här. Är det alltså att komma och besöka Skåne? Är det liksom någon slags turistbyråns förlängda arm? Eller ordnar ni möten? Eller, det finns ju uppdelningar här med Tourism i Skåne. Nu, det här är inte mitt, jag har inte full koll på alla bitar, men det är kanske utifrån ett besökar- och turistperspektiv, evenemang, event i Skåne, det är olika arrangemang. Det kan vara idrott, kultur, nöje, musikfestivaler, men också arrangera möten av olika slag. Det kan vara stora läkarkongresser, men det kan också vara politiska möten. Att hjälpa till att möjliggöra att Skåne blir ett ställe där man väljer att förlägga eller skapa olika evenemang som attraherar och som håller
kraft i regionen. Ja, nu är jag ju lite envis då, för att alla de här grejerna, de ordnar ju liksom sig själv. Ja, fast de gör inte riktigt. Okej. Vilken bit är det man inte kan? Ja, men det är ju väldigt lätt att man står där, men man står ofta med en eldsjäl. Det kan vara någon som drar igång en festival eller någon som har en idé om ett möte eller någonting. Och vi är extremt brunt. Tar man handbolls-VM, som ju, där Skåne var en arrangör utav, för häromåret. Där var jag förstått så är det ju en gamle polismästaren Kaja Åke Andersson som knäckte denna idén om att ska vi inte arrangera Kaja? Inte han, men en annan Kaja. Nej, men att arrangera handbolls. Så ofta är det en individ som har en idé, men den individen eller organisationen kan ju inte dra hela lasset själv. Så kan man rigga det att kommuner och arrangörer, man länkar ihop så att det är bara att trycka på knappen. Vi kan enkelt fixa så att det kan komma hit 500 pers eller 30 000 eller vad det nu är. Med infrastruktur, med hotell, med faciliteter och också använda sig av hela Skåne. Och kan vi rigga det på ett sätt så att det går snabbt och att det är behändigt? Ja, men ta... Vad jag förstår så Eurovision som var i Malmö var väl för att man var väldigt snabbt ute och hade pratat ihop sig. Så man kunde säga, här är klart. Och det borde Skåne kunna bli ännu mycket bättre på att hitta sätt där vi tar vara på hela regionen. Är du med? Var det en bra förklaring? Jag tycker det var en lysande förklaring. Vad säger ni som lyssnar här? Jag har inte fiskat efter applåd, men, du var ju så väldigt undrande. Så att väldigt, gick det bra? Typ så där kritisk som en journalist. Ja. Det här är ett alldeles speciellt jobb. Det är liksom, vi talar om en näring, lite diffust ännu i kanten vad som hör dit, men det är en ny näring och man hoppas den ska växa. Och det, att ordna event, det kräver en alldeles speciell sakkunskap. Är det det du säger? Det räcker inte att vara polismästare och ha en god idé. Ja, alltså eftersom det är så många... Ja, men ta Almedalen i sig, är ju ett bizarrt jätteevent. Mm. Det är ju inte bara någon som snor ihop det enkelt. De är ganska belåtna i Visby. Jo, absolut. Samtidigt så är det ju typexempel på någonting som de har en amöba-karaktär. Och är man inte medveten om vad som händer så kanske man helt plötsligt kör över kanten. För man har inte tänkt igenom vad det tar vägen. Alltså den strategiska positioneringen. Vad är det vi är ute efter egentligen? Vad är det vi vill signalera? För det är väldigt det är många som... Och när det kommer till event och evenemang, det finns många som vill tjäna pengar. Och många som vill... Det är mycket fokus på just industri och det att det är pengar. Och det är en del som är viktig och det ska vara, vad här säger man, return of investment och så vidare. Och det är viktigt att man ser den ekonomiska motorn, men det kan ju vara så väldigt mycket mer. Och då måste man ju ha ett strategiskt tänk och diskutera. Hur vill vi profilera oss? Vad behöver vi jobba med? Vad vill vi signalera gemensamt? Annars så blir det ju bara vad som dyker upp. Och det kan vara fine i sig, men det kan vara en poäng att Skåne definierar, tycker jag. Och om vi börjar definiera Skåne, vad är bra, vad är bäst, vad vill man lyfta? Vad har Skåne som inte andra har, förutom att vara roligast i världen? Nej, men det är väl, och det är precis så här jag tycker man ska ställa de frågorna. Vad är det för associationer Skåne har? Och då kan det vara en bild som omvärlden har, som inte vi känner igen oss i. Vad behöver vi jobba med där? Men sen också, vad är det vi kan leverera? Vad är det vi kan bjuda på och bjuda in till som vi är väldigt trovärdiga? Det var därför vi startade till exempel Anagram Lund Comedy Festival som nu är Nordens största humorfestival. För Skåne och Skåne har en stark humortradition. Lund har en väldigt stark humortradition. Låt oss ta en position. Och att hitta just vad är det som är våra olika delar? Vad är det man associerar kring mat, kring idrott, kring kultur? Och att förstärka det. För risken är bara att det uppstår lite sådär pö om pö eller hip som happ. Men kan man jobba strategiskt gemensamt och knäcka de här. Vad är typiskt Skåne? Vad är det vi har som vi kan faktiskt ge till Sverige eller till världen? Eller vad det nu är. Så att definiera det och att göra det tillsammans så att det inte just kommer uppifrån. Vad är din favoritgrej i Skåne? Och du får inte säga nu humorfestivalen. Gud, det är ju... Alltså ett evenemang du är ute efter, eller? Något som du vill visa världen, något som är... Nej, men jag gillar ju den här, det som man i Region Skåne pratar om 2030, alltså världsmästare i livskvalitet eller vad man pratar. Alltså det är någonting i det, att kunna leva på landsbygden och ha tillgång till staden, att få ett tolerant, öppet
generöst, roligt samhälle, innovativt, ta hand om unga och gamla. Att vi får ihop hela samhället. Jag ser ju den potentialen. Detta är en av anledningarna att jag gillar att vara kvar i min hemstad Lund, där man har tillgång till tramset, men också den oerhörda djupet och allvaret. Och det internationella tillsammans med det lokala. Det är en generell potential. Men sen klart att det finns ju humorn och musiken och... det är mycket. Det är mycket. Tolerans, är du. Tror du att bilden av Skåne till exempel i Sverige är just att vi är så himla toleranta? Nej. Och det är väl ett av de stora problemen. För hela grejen ska man bjuda in folk. Och man, återigen, jag tycker många gånger det är lite för mycket ekonomer i evenemang. Ja, det är för mycket ekonomer i många sammanhang. Jag har ingenting emot det. Fast samtidigt lite ekonomer, för man får inte ekonomi. Det är kanske det som är problemet, att det är för mycket ekonomer. Det finns ju ofta, jag läste en artikel om ESS-samtalet igår, det var någon som hade kritik att samhällsnyttan inte alltid kommer fram. Jag kan säga så med event och möten, det är väldigt lätt att man ser det som en industri och det ska tjäna pengar, men det finns en poäng med att människor träffas, diskuterar, byter erfarenheter, skrattar tillsammans och umgås tillsammans. Och det tycker jag att man fokuserar kanske lite för mycket på ekonomi. Det är väldigt lätt att man räknar hotellnätter. Titta, där sitter fyra hotellnätter och käkar frukost tillsammans. Det är inte människor längre, utan det är hotellnät. Och så finns det tabeller hur mycket pengar detta ger, och det ska tillbaks till. Vi kan också se människorna och se samtalet, se vad vi kan göra när vi träffas och möter och kan jobba med vår tolerans förhoppningsvis. Det är ett jätteproblem att Skåne har intolerans inbyggt, men vi får jobba på det, för mig är det inte alls intolerant, för mig är det tvärtom, mycket högt i tak och en utmärkt tolerant plats, men jag inser att den bilden har inte alla. Om ingen räknar på de här fyra hotellnätterna som sitter och käkar frukost där, blir det då en näring? Går den att utveckla som en näring? Kan vi använda näringspolitik på det? Ja, men det är klart, alltså det är extremt viktigt att, tycker jag, att jobba med till exempel stora arrangemang och attrahera, och ju större det är desto mer ekonomi blir det. Men risken är ju med ett ekonomiskt tänk att man bara ser de stora evenemangen, mega-event, och med att hitta nya affärsmodeller, att få igång inte minst en kultursektor och finansieringsmodeller där fler människor kan vara med och finansiera, att man inte bara går till en kulturchef och ska ha pengar för någonting, eller att det ska vara sponsrat till 100%, utan vi hittar nya sätt där vi hjälps åt att bygga ett innehåll som öppnar upp samhället, som får människor att mötas. Och att det inte just bara blir fokus på stora mega-event, utan att vi faktiskt kan få tag i en fungerande ekonomi även kring mindre, lite udda, obskyra saker som en annars inte kan hävda sig. Och lägga ut det över hela Skåne, bygga, ja, det är lätt att säga mötesplatser, det gör jag var och varannan människa, men faktiskt att man inte bara fokuserar på de jättemega, de är viktiga, men också att man hittar vem, de andra. Vem är man? Vem ska göra det här? Du kan göra en del, jag kan göra en del. Nej, men det här är ju tricket, att vi måste nu göra det tillsammans. Mm. Alltså men är det kommunal angelägenhet, är det något för Region Skåne, är det regeringen? Ja, men tar man till exempel mötesindustrin, som det då säger, min erfarenhet när jag tittar på den som jag delvis är inblandad i, det är ju att många av de som driver mötesbranschen är ju de som är servicefunktioner till mötesbranschen, det vill säga kan vara hotell och olika besöks inom besöksnäringen som är mån om att vi måste snurra igång, hålla igång verksamheten. De som kanske är anledningen till mötet, jag tar Lunds universitet som exempel, som skulle kunna arrangera hur mycket möten som helst, de kanske inte definierar sig vi en viktig del av mötesbranschen. Det finns så många som har innehållet men som inte räcker upp handen och definierar vi ska vara mötesbransch. Så genom att fler definierar sig som att vi tar ett ansvar för evenemang och möten och att det inte är något lite tokigt vi håller på med vid sidan om, utan att vi faktiskt kan samlas och göra det tillsammans, och att hur får vi ekonomi i det hela, hur hittar vi finansieringsmodeller, så kan vi bygga ett innehåll med det. Men just nu så är det lite för mycket, därför jag menar att ekonomerna är där och hotellnäringen är där, men vi kanske borde flytta över ansvaret på många andra att faktiskt, och politiken inte minst. Eventen Skåne jobbar ju med en eventstrategi,
att kommuner ska utveckla en eventstrategi tycker jag är alldeles utmärkt. Att man tar det på sån allvar så man tänker igenom, vad är det för evenemang, vad är det för möten vi skulle kunna arrangera här? Och att ta i det seriöst så att det inte bara blir något lite tokigt som kommer till kaffet sådär. Det som vi vanligt tal kallas upp, det som i vanligt tal kallas upplevelse är i upplevelseindustrins retorik något som vi konsumerar och som någon tjänar på. Det skriver de här två forskarna som jag talade om innan. Det finns alltså en debattartikel som är bas för det här samtalet. Carina Sjöholm och Erik Andersson Cederholm skrev det på Aktuella frågor idag. Vad gör en personlig upplevelse till en produkt? Alltså hur produktifierar man det här så att det går att sälja och få en prislapp på? Hur tar man betalt? Ja, alltså det finns ju mycket. Det finns ju ett antal modeller som man gör på. Jag inbillar mig då att det finns fler. Humorfestivalen är ju kanske ett exempel. Humorfestivalen är ett exempel på någonting som är väldigt uppskattat, från jättestor betydelse. Inte minst har vi fått ett internationellt genomslag där de internationella artister tycker det är underbart att komma till Sverige. Hur mycket pengar snurrar ni på det? Vad är omsättningen? Jag tror vi ligger runt 8 miljoner, men vi går inte ihop. Vi har inte gått ihop ett enda år. Betalar ni för höga gage i alla olika typer? Vi får alla att ställa upp på för låga gager, men vi är mån om att försöka betala så mycket vi kan för att visa att det här är kultur, det här är viktigt, det här är ett yrke, detta är inte bara någonting som ska vara gratis. Så man ska liksom, vi jobbar jättemycket för att bygga upp ekonomi i det hela, men det kostar extremt mycket att bygga många scener, alla regler som finns, all säkerhet, all information, och det uppstår enorma värden, men vi har fortfarande problem att få det att, det är inte så att det är megakatastrof, men det är inte bra att inte få ihop sin ekonomi. Så får man höra att vi får stöd och att vi tjänar massa pengar på det, vilket vi inte har gjort en annan gång. Och det är också så att för mig som arrangör, det är klart att vi måste ta ansvar för sig och gå ihop och bygga värden och hitta en långsiktighet. Men när man också får massa artister och andra ställa upp för en god idé, så känner i den mån vi kan inte hålla på och tjäna en massa pengar på denna, utan i den mån vi tjänar pengar så bygger vi en kontinuitet framåt, så vi säkrar festivalen framåt. Men där är vi inte ännu. Och då är det frågan, hur kan vi hjälpas åt för att ta vara på de varumärken, de uttryck som vi har i regionen? Det är ganska små pengar i det stora hela, men det betyder ju extremt mycket för den bilden vi odlar. Så att jag skulle vilja ha en, kan vi hjälpas åt och hålla om de här sakerna så att vi försvarar dem? Man kan säga att och publiken gör ju sin sak. Det kommer jättemycket publik. Man kan inte bara höja biljettpriser hur mycket som helst. Och dessutom är det så att publik köper biljetter senare och senare. Så man, det är liksom bara några dagar innan man har ingen aning om hur mycket folk det som kommer. För man köper sent. Även om ni då säger att ni gör inte vinst på det här. Men samhällsekonomiskt så blir det en nytta, därför att det var de här som byggde scener till exempel får jobb, och de som sköter säkerhet och så. Så det finns liksom en, den stora ekonomin går ändå på plus. Ni genererar sysselsättning genom det här. Så ja, men det är som jag minns en restaurang i Lund där ägaren till mig, han kom och sa, Johan, det är humorfestivalen, det är den bästa helgen på hela året, det är suveränt, det är det bästa. Vad kul att höra. Ja, vi tjänar bästa helgen, vi tjänar aldrig så mycket som den helgen. Vad häftigt, festivalen går ju inte riktigt ihop. Skulle ni kunna tänka vara med och finansiera? Att du vet, vi har inga marginaler. Och jag förstår honom utifrån, men det är just det här att tänka att det uppstår så mycket värden, men han hade också väldigt många svarta hål att peta ner pengarna. Jo, ja, såklart. Va? Men tänk om man kunde hålla om de eldsjälarna, de arrangörerna, de som har idéer, och se till så att det funkar. Så uppstår det möten, och sen så blir vi AB på sikt. Och jag är övertygad om att vi kan bota väldigt många andra samhällsproblem. Så länge människor möts, så länge vi diskuterar, vi skrattar åt olika saker, inser att vi är inte så olika varandra som vi tror. Så att bara få samhället att gå ihop, så vi slipper ha de här fördomarna och odla det. Så du menar att Lunds humorfestival kan hjälpa till att ändra bilden av Skåne, göra oss lite tolerantare? Tror jag, absolut. Absolut. Och inte bara Lunds humor, utan alla sådana här sammanhang där man har en del. Ta Ystad jazzfestival, det är fantastiskt. Vi har Sweden Rock Festival, visserligen på andra sidan gränsen. På andra sidan gränsen till Blekinge, men det kan vi annektera. Nej, men vi har Åhus Beach Handball.
Falsterbo Horse Show. Det finns en massa sådana. Det finns staty i Ystad, det tog du inte med. men det finns jättemånga mötesplatser. Och att bara bygga kring ett intresse, kring något kulturellt, kring ett fenomen, folkligt fenomen. Få människor att mötas och jag menar, då blir vi av med andra samhällsproblem. Jag är helt övertygad om människor möts och tar in varandra. Mm. Så att mer satsningar på detta, mer förståelse för detta som är innehåll. Detta är anledningen till att vi håller upp ett samhälle, kultur och diskussioner och det som är så att säga, det är det vi vill försvara. Det är därför vi håller på med resten. Så att en förståelse för vad detta kan göra. Men det handlar också om väldigt mycket pengar. I Malmö har debatten den senare tiden handlat mycket om Malmö Live. Ni som är från stan har inte kunnat undgå att se det, för det är ett väldigt, väldigt stort bygge, ett högt bygge. Och också ett väldigt dyrt bygge. Eller ska vi säga, det är ett bygge som har kostat mycket. Om det är dyrt diskuterar man. Det har kostat stadens skattebetalare 1,3 miljarder. Man säger att det blir 400 000 kronor per skattebetalare då. Är det mycket pengar? Är det värt? Ja, men det är klart att det är extremt mycket pengar. Men vissa saker kan man bara göra om man satsar stort. Och det är ju enkelt att ge sig på. Ja, men det finns ju väldigt, tycker jag, populism kring att ge sig på såna här frågor och investeringar. Ska vi verkligen hålla på med detta? Och så vänder man det mot vård, skola och omsorg i regel, där vi borde lägga pengarna istället. Men man måste, alltså, kultur och innehåll, om vi inte skaffar mötesplatser, arenor för detta eller får möjlighet att verka inom detta, så kommer det bli ofantligt tråkigt så småningom. Det blir också ofantligt tråkigt om det inte finns dagisplatser och vård. Jo, såklart. Va? Men det är så man säger. Va? Men det är väldigt lätt att alltid det tar stryken här. Att man aldrig har råd med den typen av investering. Jag kan inte uttala mig om det förstår jag. Exakt. Men principen av att satsa och stå upp för innehåll, för kultur, att göra det tillgängligt, att vidga perspektiven, artisteri, som kanske just är annat än vad vi bara har valt själva, utan att vi får ett berikat tillskott. Jag upplever sånt som jag inte hade sett i vanliga fall. Vi måste hitta arenor och måste bygga det på ett sånt. Det är väldigt lätt att bygga anläggningar. Vi bygger lite mindre för att det behövs inte så mycket. Och så har man skaffat sig en och en arena som man inte kan få någon ekonomi i. Om jag har spelat Lund i typexempel på en stad där det finns Sveriges största potential att arrangera möten. Det kommer i undersökning efter undersökning att här är en enorm potential att göra. Sveriges mest kulturkonsumerande befolkning visade som institutet har mål. Men det finns inte lokaler att få någon ekonomi i arrangemang. Här är ett exempel på att man inte har, tycker jag, då förstått värdet i att satsa på att få till det. Och har man en lokal som har en budget som går ihop på 490 platser och lokalen är 500, då kan du i princip bara gå back på det arrangemanget. Har du däremot 1000 platser och du passerar break-even, då kan jag faktiskt våga ta risken för att här finns en möjlighet att få en snurr på det. Är du med mig? Jag är med. Så storleken är extremt viktig för att kunna attrahera och för att de här som faktiskt tar en risk i varje arrangemang har en möjlighet att räkna hem det. Sen är det jättetråkigt att sitta i den här salen med plats för 1000 pers när det är 490 på plats. Men det är en annan sak. Ja, men det kan man lösa med ljussättning, vet du. Det löser vi i vår bransch. Men potentialen är väldigt lätt att man tar bort om man inte skaffar förutsättningar. För er som inte vet exakt vad Malmö Live är, så kan vi ju säga att där försöker man föra ihop hotellet, konferensen och konserten i ett fritt flöde. Jag tycker det är ett helt fantastiskt bygge. Ingen snack om den saken. Men det pågår som sagt en diskussion. Det kostar mycket pengar. Och då är ju alltid frågan, är det rätt tänkt? Vi hade en forskare som heter Ståle Holgersen som skrev en debattartikel och kallade det här, eller frågade sig åtminstone, är det redan en gammal Saab-fabrik? Och då förstår ni alla vad bilden var. Alltså, han var mycket kritisk och menade att hur kan någon idag tro att turism, shopping, konferensverksamhet, det som kommunen har satsat på i årtionden, 30 år, att det är det som ska ta Malmö vidare de kommande 40 åren.
Jag skulle inte satsa mina pengar på det, sa han, men det har Malmö stad redan gjort. Men det här är ju, alltså det är på vad man var ute efter. Det är återigen utifrån den ekonomiska, jag kan inte ta ansvar för de olika ekonomiska modellerna, hur man ska räkna hem de här sakerna, men det finns ju uppdrag att definiera vår kultur, att hitta mötesplatser och samtalsytor, och då inte bara i de stora arenorna, utan att, och i detta fallet runt om i hela Skåne, att vi jobbar på att det liksom, hur får vi evenemang som landar i Simrishamn och Östra Göinge och Kristianstad, Båstad etc. Så att det inte blir att den store roffar åt sig allt. Utan här är ju tricket, hur kan Skåne, för det är där vi blir unika. I annat fall så är det ju bara, handlar om storleken på central, största orten, då är vi ju ganska små. Men om vi hittar ett sätt att vara Skåne på här, och evenemang, och det är kollektivtrafik, och man kan ha evenemang i hela Skåne, och det är så nära, och det är så vacker natur. Vi vänder alltid för och ser det på längre sikt, ett sätt att leva tillsammans. Det är åtminstone så här jag ser på det. Då blir det lite fler anledningar att satsa på de här sakerna. Och har man inte, jag menar, det vet man ju om, arrangerar man någonting, ja, det kanske är på en artist man säljer alla biljetterna, men den stora upplevelsen var en annan artist. Så man, vi måste liksom skaffa oss en bättre palett. Allt du beskriver är, det bygger på samarbete. Det bygger på kluster, liksom olika kompetenser kring ett evenemang som behövs. Det behövs att evenemang samfällt marknadsförs, att det blir Skåne. Hur gör man då när avståndet mellan Lund och Malmö fortfarande rätt ofta är den här jordens omkrets minus 2 mil, och när Helsingborg och Malmö står med ryggarna mot varandra, tittar hellre på Köpenhamn än på varandra? Jo, men det är, och jag tycker att olikheter kan ju vara en otrolig styrka, men om inte man får till ett övergripande samarbete så blir det ju baksidan. Tänk om vi hade en gemensam skånsk idé tydligare, där vi faktiskt är olika exempel, just att jobba med den här profileringen. Hur blir vi en gemensam bukett med blommor där vi gör olika saker? Då gör ju Skåne någonting unikt. Men ta stora evenemang. Vi hade liksom juniorhockey-VM, stora arena-evenemang som Malmö är suveränt på. Ja, men det är ju perfekt att göra. Sen har vi ju Lund som kunskapsstaden nummer ett. Ett stort internationellt topp 100-rankat universitet. Bygg en satsning på vetenskapliga möten. Förstärk den profilen så att detta blir spjutspetsen för vår landsända, men också för Sverige och en viktig del i Europa. Och sen har vi olika profiler kring olika städer och olika delar av Skåne. Genom att se det och jobba för varandra så kan vi få en gemensam, oerhört mycket mer intressant bild. Men när vi söker konflikterna här med och fokuserar på det bara, då klart, då blir det problem. Men den gemensamma idén, samarbetet och en idé om vad Skåne är, det är det som ju är möjligheten är. Du, jag funderar mycket på det här att idag så köper alla människor en stor platt-tv och två stora platt-tvar och fler. De här tv:erna har ju blivit billigare förstås, det är inte så himla florigt längre, men vi köper ganska mycket prylar och vi är beredda att betala för dem sådär. Men allt som finns på nätet till exempel förutsätts vara gratis. Ja, lite kan man prenumerera på Spotify och Netflix, men vi har fått en ganska så här en bild av att vi lägger pengarna på prylar och sen flödar det här resten gratis. Och kultur och det här kreativa och sånt, det är ganska ofta det digitala. Hur ska man kunna ta betalt? Hur sätter man pris? Jag håller med om att vi har en sån syn, och bland annat detta som jag tror driver en del av det som driver, jag menar, de stora miljöproblemen som vi har i världen. Jag tycker vi har ett väldigt materialistiskt synsätt, och det är väldigt mycket vi ska ta råvaror från marken, göra prylar och sen lägger vi det som skräp ovanpå och så ut. Det är genom att börja betona att det vi gör människor emellan, innehåll, samtal, kultur, musik, om vi betonar att det är viktigt och börjar betala för det istället för att ta det hela tiden och att det ska vara gratis. Ja, vi kan, men är det samhället vi bör, där vi bara premierar materia? Så att för mig är det att få fokus på att bygga på att det här är återvärt. Musicera, uppträda, kultur och få människor att mötas. Ja, men då skiter man ju om man har prylar, för vi har ett umgänge, vi har ett liv. Och det är där vi löser mycket, mycket större frågor, genom att sätta fokus på det och att skapa sammanhang där vi får just ekonomiska förutsättningar. Men uppgiften är ju mycket, mycket större. Så att, och det kan man göra med evenemang och möten, men det handlar inte då om att titta och räkna hotellnätter och så bara.
Vi ska hitta en ekonomi i det, men uppgiften är väldigt mycket större tycker jag. Så att det där materialistiska synsättet på vad är för världen, det är en extremt viktig del i det hela. Så att, vi måste börja visa att det var värt. Har du någon som kan spela musik eller kan uppträda? Se till så att pengarna kommer fram, så att det är yrken, så att det är någonting som är värt att bygga. För vi vill ha det egentligen, men nu har vi lite kört i diket kring detta. Bra, då sammanfattar jag dig att Skåne, vi har grejer som kunde vara värda. Kan locka om man gör det rätt, om man gör det tillsammans, om vi bygger de här klustren, om vi kan samarbeta. Och där ligger en framtida näring som kan alltså bidra till vår gemensamma framtid också med ekonomin. Du får avsluta. Och just det, jag menar Event in Skåne, bara ett exempel där man skulle kunna, det görs jättemycket bra jobb och hålls ihop mellan kommuner och det stora arena och det finns mycket kapacitet och logistik. Mm. Men vi har också fått få en innehållsfråga på detta, vad är det vi ska profilera oss med? Ge oss ditt bästa tips som avslutning att ta steg ett för att göra det här lite bättre, lite effektivare, med lite mer framtid för näringen. Leta upp våra unika profiler och individer. Vilka kan göra, vilka har energin, vilka är ämnena som är, och att jobba på finansieringsmodeller. Hur får vi förutsättningar att snurra igång så fler och fler kan bygga innehåll och därigenom ett bättre och roligare, intressantare Skåne. Tusen tack, Johan Wester. Tack. Och ni sitter... Stilla, nu ligger stilla. Ni får strax applådera också. Men först så tänker jag under tiden bjuda upp min kollega Kajsa Stina Kalin som ska berätta om dagens hedersskåning. Nu, tusen tack. Tack så mycket. Du, ni får hemskt gärna sitta kvar för den dagens hedersskåning har faktiskt lite anknytning till det som ni precis har pratat om. Jag vet inte om ni var här igår, då var framtidsministern Kristina Persson på plats och tog emot sitt hedersskåningspris. Tyvärr kan dagens hedersskåning inte närvara. Jag hoppas att spänningen är olidlig. Obama, är det det? Nära. Nej. En gissning till. Nej. Det är en Stockholmsfödd författare. Någon? Som med sin karaktär... Henning Mankell. Strålande. Strålande. Johan Wester avslöjade det. Han har satt Skåne på mordkartan och det vill vi uppmärksamma. Följ oss jättegärna under hashtaggen Älska Stockholm. Det här är liksom 8-5, näringslivssajten för HD och Sydsvenska. Det är vårt lilla organiserade grillevent för att visa vår kärlek till Stockholm. Och det var därför vi hade Kristina Persson här igår som har uppmärksammat oss på att skåningar borde älska Stockholm mer. Så välkomna tillbaka i morgon. Klockan 12 vi talar infrastruktur, vad infrastrukturen kan göra för att knyta Skåne samman. Och nu blir det lunch. Varsågoda, det serveras bak i salen.